Tinnitus. Så här låter det i öronen på över 20 000 svenskar. Sjukdomen heter tinnitus och kan lätt förebyggas genom att man använder hörselskydd. Så här låter det i öronen på över 2 miljoner eskimoer. Tinnitus. Svenskar. Sjukdomen heter tinnitus och kan lätt förebyggas genom att man trycker in väldigt mycket makaroner i öronen. Vad är det där för ljud?